Hur jobbar egentligen en kontaktorganisation som Dataträffen? Fick vi en fråga om. Och det undrade vi också om. Så vår reporter Anneli Ahlbom gav sig iväg för att ta reda på det. Vi uppskattar att det är ungefär 35 000 personer som har knutit kontakt genom oss. Och du heter? 174. Jag brukar säga att vi har allt ifrån friherrinne nere i Skåne till samer uppe i Lappland. Ja, alla yrkeskategorier och människor ur alla samhällsgrupper finns representerade i Dataträffen. Den gemensamma nämnaren är ensamhet. Genom broschyrer i brevlådan och annonser i tidningar värvar man medlemmar som får börja med att fylla i en blankett med ett par hundra frågor om sig själva och om de önskemål de har på en partner. Frågorna stansas i en dator som körs en gång i veckan. Redan nästa dag skickas brev med namn och telefonnummer ut till de som datorn har hittat en tänkbar partner till. Vi kör varje vecka. Vill du ha träff varje vecka? En 6-7 träffar i genomsnitt beräknas man behöva testa innan man har störst chans att träffa den rätte. Det hela är då grundat på de svar man har gett i frågeformuläret. Det finns ju vissa basfrågor då som datorn själv anser vara viktig. Det är väl ett 20-tal frågor som måste vara uppfyllda som vi kallar för kravfrågor. Vilka är det i första hand? Ja, det är ju kön förstås, ålder, längd och barn, tobak, alkohol och lite av ska säga grova indelningar om väldigt inbundna ska inte ha kontakt med väldigt utåtriktade, väldigt vänsterradikala ska inte ha högerradikala och så vidare. Ja. Men är det så säkert då? För att ibland säger man lika barn leka bäst, men andra gånger så säger man ju också att motpoler dras till varandra för att de kan komplettera varandra. Vi menar nog att olikheter är ganska bra. Det är bara kruxet att ju mer olik man är, ju mindre tål man varandra. Några hundralappar kostar det att bli medlem, men man försäkrar att Dataträffen är en stiftelse utan vinstmotiv. Det var olika yrkeserfarenheter som låg bakom när verksamheten startade för 17 år sedan. Ja, vi var ju två par kan man säga som startade här. Vi var socialarbetare och dataingenjörer som tyckte att det var ganska hopplöst att jobba som en kurator. Oavsett om man jobbar på en socialbyrå eller på en ett sjukhus, fängelse. Oavsett var man jobbar så hade man inte så mycket att komma med. Det var ganska hopplöst. Och då tyckte vi att det där måste ju kunna gå, finnas någon öppning på. Så att vi kom ju på då ganska snart att de flesta som kom i den här sitsen, de var ensamstående. Kanske bortåt 90% av de som uppsöker en socialbyrå. Och då tyckte vi att där kanske då roten till mycket av det här ligger. Och då gäller det alltså att försöka få bort då ensamheten. Datorer brukar man ju associera med någonting väldigt kallt, kyligt. Finns det inte risk bland alla skärmar och disketter och arkiv och så, att det glömmer att det faktiskt är människor och deras liv och känslor som det handlar om? Jo, men känslor, kärlek, det springer ur fakta, va? Någon sorts samklang, fakta. Man kan ju inte bli kär i vem som helst, då. Utan det är vissa, till att börja med, fysikaliska data som ska råda. Va? Dataträffen. Vid två tillfällen varje vecka går telefonerna extra varma. Då finns en kurator tillgänglig för att ge expertråd.
Och för att stötta varandra och knyta nya kontakter ordnas också resor, som här till exempel till Mallorca. Självförtroendet har ofta fått sig en hård törn efter spruckna relationer. De flesta människor som är med här, de har ju ett eller flera förhållanden bakom sig. Man brukar ju ofta då rationalisera och förklara att en skilsmässa berodde på det och det och det. Va? Säger man då att aldrig någon som går och tittar på sport hela tiden, va? Aldrig någon som är akademiker eller vad det nu är för någonting. Va? Aldrig någon mer norrlänning eller... Norrlänning är han förresten själv. Och jo då, han har träffat sin nuvarande... Vi hävdar ju det att kontaktlösheten är ett, vållar fler dödsoffer än cancer, trafikolyckor och AIDS tillsammans.